tycker lärare och rektorer om den förda skolpolitiken? Ja, det ska jag diskutera i Skolfront på torsdag klockan 7:30 i TV2. Jag kan avslöja så mycket redan nu som att de förändringar i lärarutbildningen som har genomförts och som är på väg att genomföras var någonting som var mycket efterlängtat utav de professionella inom skolan i Sverige.